Enligt Ulf Kristersson handlar medborgarskap ytterst om att med vapen i hand, med livet som insats kunna försvara Sverige. Det har lett till att en omfattande diskussion har blossat upp kring svensk försvarspolitik. Varför är det viktigt att försvara Sveriges värderingar och vilken roll spelar medborgarskapet i detta sammanhang? Riks har intervjuat Caroline Dahlman, högerliberal debattör som har skrivit om detta i sin krönika Hjärtat till höger. Hej, Caroline. Hej. Som första fråga, vilken reaktion väckte Ulf Kristerssons uttalande om bland annat att passet inte bara är en resehandling? Debatten har ju inkluderat frågor om migrationen och hur vidare migranter skulle vara villiga att försvara Sverige i händelse av krig. Vad mm. anser du om den kopplingen och dess inverkan på samhällsdebatten? Ja, en jätteintressant fråga. Och jag är... Jag är ganska stolt över Ulf Kristersson, att han vågar sätta ner foten här och, och säga att medborgarskapet betyder någonting. Det är inte bara att du får befinna dig här och få rätt till bidrag utan det är skyldigheter kopplade till medborgarskap. Och Det tror jag att vi behöver berätta även för oss som är svenskfödda. Fler och fler måste förstå att det är inte bara rättigheter som kommer med att vara medborgare i Sverige, det är också skyldigheter. Men så har man ju då pratat om det här med att det skulle vara uttalanden som eh, på något vis pekar ut invandrare och att det skulle vara dåligt med det. Och där har ju civilförsvarsministern gått ut och sagt att Ulf Kristersson sa inte alls att det handlade om invandrare utan det här var bara en fråga om medborgarskap. och försökte säga att det där är inga problem. Men om man verkligen tittar på siffrorna så är det ett problem. För Plikt och prövningsverket har ju undersökt attityder hos ungdomar. och Då kan man ju se en ganska stor skillnad mellan de som är svenskfödda och de som har föräldrar som är utanför, födda utanför Norden. Och Då kan man verkligen se att det är, en, det är en skillnad i vilja att göra värnplikt och att strida för Sverige. Och Det där är ju ganska viktigt att ha med sig att det är en poäng i att prata om att medborgarskapet faktiskt innebär att du nu försvarar du Sverige. Du har valt att bo här och vara medborgare i det här landet. Då får du faktiskt ställa upp för landet också. Därför att Vi vet att siffrorna visar att inte alla är beredda att göra det. Så Det är en första reaktion. Statsministerns tal om medborgarskap och försvarsvilja har ökat splittringen i landet. Det menar Magdalena Andersson från Socialdemokraterna som uppmanar Ulf Kristersson att försvara sig. Hon pratar om att, eller han pratar om att människor som har svenskt pass som en resehandling och som inte är beredda att försvara vårt land. Och hon undrar vad han grundar det på. Eller det är det hon säger. Hon, hon pratar om en splittringsretorik. Varför är hon så kritisk till Ulf Kristerssons uttalande? Ja, hon är ju kritisk på grund av att hon vill splittra och polarisera, för det här handlar ju om fakta att det är så att de som är invandrare har lägre lojalitet för Sverige. Och Det är helt naturligt så. Det skulle man själv kanske ha om man flyttar någonstans. så skulle man fortfarande vara lojal till Sverige. Och Vi vet ju att det finns människor som kommer hit och tar med sig sina hemländers konflikter hit. Till exempel konflikten som uppstod om olika grupperingar från Eritrea i somras, som bråkade med varann. Och Vi vet ju att det hänger kvar. Värderingar och kulturer hänger kvar från hemlandet. Man kommer inte att bli svensk och lojal och patriot för att man råkar få ett svenskt pass, utan det krävs väldigt, väldigt mycket mer. Och jag, jag vänder mig snarare emot Magdalena Andersson som försöker vifta bort det här. För att det är hon som försvårar för Sverige och skapar ännu mer splittring genom att inte ta i tur med problematiken som faktiskt finns. För om vi inte ser att det är en skillnad mellan grupper då kommer vi heller inte att försöka lösa de problemen. Och nu handlar det om att om man verkligen vill samla Sverige, då räcker det inte med att säga att vi ska samla Sverige och alla är likadana. För det är vi inte. Utan om vi vill samla Sverige, då måste vi trumma in typiskt svenska värderingar i de personer som har kommit till vårt land. Vi måste lära dem allt om jämställdhet och demokrati och fri och rättigheter och värdet med friheter och såna saker. Det kommer att ena Sverige. Men att bara, en, bara envist säga att det finns inga problem, det löser ingenting. Utan då finns problemen kvar olösta och det kommer att splittra Sverige. Det har även uppstått en debatt bland vissa svenskar angående deras egen vilja att försvara landet och dess värderingar i sitt nuvarande tillstånd. Mm. Hur, hur tror du att polit, politikernas roll påverkar medborgarnas engagemang för Sverige? Mm. Det har ju varit så, eftersom vi inte haft värnplikt på ett bra tag att vi har liksom glömt bort att det finns och att det var normalt förr i tiden. Och den skyldigheten har ju lyfts från våra axlar. och Då tycker man naturligtvis att oj, ska jag verkligen behöva gå ut i skogen och i gummistövlar och plågas? Det vill jag ju inte. Och det är väl helt naturligt att om man har levt bekvämt och förlitat sig på att andra människor skyddar en och ser till att man kan leva i trygghet, då, då kommer man att fortsätta vilja så. Det, det är ingenting märkligt i att försvarsviljan inte är hög, men det handlar ju då om ett informationsarbete och att tydlighet från till exempel politiker som statsministern, att säga vad som gäller och vad som är rimligt moraliskt, för det här handlar om moral och etik och hur det är att vara människa i en gemenskap som Sverige är. Och det, handl bara, det handlar bara om att behöva igen och igen och igen säga det som Ulf Kristersson sa i det här talet. Tack så mycket, Caroline. Och tack för att ni tittar på Riks.